Så. Denna bana är inte rolig. Och så är det en babykaraktär som leder dessutom också. Oj. Jag skulle inte kasta iväg den. Så. Upp! Sina fuskgubben. Bullet. Svampo! Alltså jag kan seriöst inte säga vilka som är framför och vilka som är bakom mig. Det går så freaking snabbt här. Karaktärer är all over the place. Åh oh, nej. Nej. Looper. Hopp! Sen två bullet. Villagern har vunnit! Åh, Cheeseland. Det här är en intressant bana. Yes, jag bombar någon! Sina Chain Chomp! Speed! Wow! Oj. Nej, det var dåligt gjort. Så, jag träffade honom. De körde på min banan. Nej! Vi kan se vilka item jag fick. Så, har jag vunnit? Wild Woods, en annan version av Maple Treeway.
Tjena tjena guys. Så. Nej. Och vad bra, inte till, tack. Va? Isabel, hur kan du köra om mig? Jag hade också en banan. Bensin. Åh, du kör? Ja. Här är garaget. Upp! Ja. Så. Animal Crossing, nu kommer vi med en spana. Vi börjar med höst den här gången. Och ljudet är annorlunda. Vad finns i lövhögen? Tjena Mr. Setti. Svamp! Oj! Nej! Den här gången hade jag dodgning. Nej, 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 nej. Tror att ingen annan är så. Svampen. Svampen. Nej!
så missar jag den. Trevlig årstid. Yes! Nu hoppar man här. Håller borta. Och bra, jag hade inte kört på bananen. Larry! Hur nära var du? Nej! Icke våra fä... Kom an och kör om mig nu! Tyst, varför har hon farten ifrån? Nu måste jag gå om de här. Kom igen, en bra dorsning, tack! Jag vill inte ha en peng! Kom igen, ett annat item, ett annat item, ett annat item! Jag får bara pengar för, jag vill ha ett dodgning. Yes, en dodgning. Nu är det sommar. Nog den mest vanliga årstiden. Melmario, varför finns du? Jag hoppade mot det här. Oj, jag körde förbi. E
äpple. Åh nej. Nej, men de har vi bakom mig. Första bästa äkten, kom nu. Ah, skit också. Mel Mario! Ska du ta seger ifrån mig? Det ska du få för! Nu ska du få! Kom igen, kom igen! Och vill att jag är nu! Och så kör han på en banan! Nu är det vinter. Fint vinterlandskap. Det här är nog den bästa musiken. Snögubbe. Hej. Och nej, nu går de där tönterna om mig. Jag vill inte ha en peng! Jag bombar någon! Det var någon som träffade mig. Äpple! Yes! Wow, vilken genväg jag tog där. Och nej, inte ett till! Nej, nu går man mig. Speed! Yes! Vilken tur jag hade! Att ful donkey fick ett rödskal! Oh!